Svenska Sofia 22 jobbar på matbutiken Rema 1000 i centrala Oslo. I onsdags kväll, strax efter klockan 7 på kvällen, blev hon vittne till hur en somalisk man i 55-årsåldern försökte stjäla öl från butiken. Trots att Sofia bara är 1,56 cm lång beslutade sig hon för att rent fysiskt stoppa den betydligt längre och kraftigare tjuven. Ja, alltså, jag blev ju väldigt, vad ska man säga, upprymd och ja, jag blev ju jätte, ja, jag var jätte, vad ska man säga, ja men upprymd och arg liksom. Så han sa att han visste inte vad han hade gjort för fel och jag fick förklara för honom gång på gång att han hade stjält öl och han måste vara klar tills väktarna kommer. Den medelålders tjuven blev då hotfull och sa att han skulle döda Sofia om hon ringde polisen. Så det var ju ingen annan som gjorde någonting, så jag var den enda som fick honom att stanna kvar tills väktarna kommer. Och sen så till slut så sa han, ringer du polisen så kommer jag döda dig. Du vet inte vem jag är och jag vet vart du jobbar. Fria Tider har fått ta del av övervakningsfilm som skildrar Sofias rådiga ingripande. Enligt henne släpptes tjuv på fri fot redan samma kväll. Men när polisen kom sen så visade det sig att han var full eller påverkad, mannen. Men det enda de gjorde, även om han hade hotat mig till döden och han var full och hade skäl, så släppte de ut honom på gatan.